Sätter har kommit med en ryckig god köksur som och har lagt sig i glömme. Men denna dagen ska bli en helt annan dag. För idag ska vi lansera. För denna köksen lyckas de flesta ha med sig på tur. Bara följ med vidare och du finner ut varför. Hej, jag heter Bob Jalle och idag ska jag introducera dig för ett nytt produkt. Det kallas nämligen Byxit. Byxit fullkornsbar är en bar full av energi och stappfull av andra proteiner. Vad är du lei av att lata dig framför tvn varje dag? Så tar du dig en Byxit. Byxit är den perfekta barn för att få tillbaka energin. För att riva upp locket. Ta ut baren. Och spis den. Var är det kan? Det är alltså Byxit. Den perfekta barn för det. Jag ska få mig upp.